jag totalmissade. Och jag träffar mig själv istället. Välkommen tillbaka till Fortnite Solo, där vi landar med en annan person i Salty. Och personen väljer samma hus. Ja, jag slår du. Men skyll dig själv då. Nöt. Dra till ett annat hus om du väl ska. När vi ändå är själva liksom. Kunde man ju valt ett annat hus, men ja, ja. Så kan det gå. Kanske byggde den lite dumt där. Vi tar oss igenom här istället. Jag tänkte bara så jag kommer igenom hålet där nämligen. Byta plats på de rackarna. Heal, kör upp armorn till 100. Nu är det någon som kommer nära mig. Bygger sig upp på taket. Se om han kommer in. Nej. Nu ska vi se, vi tar den och den. Och vi tar även den. Sen skulle jag behöva healing egentligen. Där har vi ett HS istället. Och en rackens rocket launcher. Redan från början. Se vilka hus jag inte lootade. Här uppe är det ju faktiskt stängt överallt. Men det var inte... Uppe på taket har vi en. Jag är ju ruskigt låg redan. Känns inte som en fair fight. Stå still då. Jag vet ju vad du är. Jag är ju så låg, du får komma till mig. Kör en liten dans för dem. För henne. Såja. Det är ingen som har HP. Det är ju lite tråkigt.
HP, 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 nej. Mer såna dock. Och en bolt istället tar jag hemskt gärna. Träff. Nu ska vi se, nu är det två här omkring. Där var en. Den andra är här nere någonstans. Eller uppe rättare sagt. Oj. Frågan var var han var på väg någonstans, men jag springer väl och lotar tänkte jag. Men kanske inte. Nu är han ändå träffad så. Står du bakom trädet? Ja. Du väljer att mejda där ja. Det kändes ju sådär smart. Men du gör som du vill. 8 kills, 21 personer kvar. Kanske skulle tagit med mig medkittet, men jag vet inte vilket som är bäst. Där hade vi ytterligare en. Jag tror jag ska springa och använda medkittet i alla fall. Ska bara kolla vad den här killen hade. Ja, nu måste vi nästan använda det. Eller ta med det i alla fall. Se om denna personen kommer närmare. Där kom han. Jag tar och löper mot han istället. Jag totalmissade. Och jag träffar mig själv istället. Det var en liten tabbe. Inte alls meningen. Det är ju en träff som heter duga. Åh, det är så nära. Ruskigt nära. Och där uppe. Guaranteed. Nej, det var en svamp.
Vad lurad jag blev. Varför pikar han inte mig? Han har inte sett att jag har flyttat på mig heller. Eller? Där var du. Han har en öppning i dig, eller? Är det ett fönster? En dörr är det. Fan, jag trodde det var ett fönster. Det hade varit fantastiskt roligt att bara skjuta igenom det. Är han kvar dig? Ja, det var han. Där har vi att 16 kills och en första plats. Jag skulle bara vilja tacka så jättemycket för alla som kollar. Lämna jättegärna en tumme upp och subscribe om du är ny. Tack för att ni tittade. Ha det gott. Hej!